köpa husbil. Ja, som ni alla vet så är det ganska förvirrande att köpa en husbil och det är mycket saker man ska tänka på och det är mycket saker som man ska tänka på innan man köper husbilen. Att, till att börja med så är det att, vad ska man använda husbilen till? Ska man bara använda den några veckor på semestern eller har man tänkt sig använda den året om? Om man nu har tänkt sig vinterkampa till exempel så kan man ju köpa en bil som är anpassad för vintern och så kan man köpa en bil som är byggd för vintern och det är en väsentlig skillnad där. Jag förstår ju också hur det är, vi har ju precis gjort det, vi har köpt en ny husbil också och man går lätt lite vilse i det att man tittar på kuddar och man tittar på färger och gardiner och allt vad det är för någonting och stuvutrymmen. Men en viktig sak att tänka på det är att framförallt om man har tänkt sig vinterkampa eller använda sent på säsongen att var sitter tankarna i bilen? För där skiljer det sig ganska mycket. På den här kartagon som vi köpte så ligger tankarna i dubbelgolvet och det är ett uppvärmt utrymme är det. Vilket är fantastiskt härligt då för då behöver man inte riskera att det fryser och så vidare. Och det är det som skiljer på en bil som är byggd för vintern och en som är anpassad för vintern. Ett tips, kolla upp det när ni kollar på husbilar. Och där kommer man in till en viktig punkt som många tänker att jag köper ingen vinterbil för jag ska inte använda på vintern. Men när man kommer till det här med isolering så är det många som tänker lite galet kan jag tycka i alla fall. Att man glömmer bort att isolering hjälper även på sommaren. När man då köper en bil så köper man ingen vinterbil för man ska inte använda på vintern tycker man. Isoleringen hjälper även till för att behålla kylan inne i bilen och hålla värmen borta inifrån bilen. Vilket kan vara angenämt naturligtvis. Vid det tillfället på jobbet så hade vi... Ett gäng år sedan är det här i och för sig. Vi hade en Kabe och en Adria som stod ute på gården. Och det var en strålande sommardag med sol som låg och jäste på vagnarna hela dagen i stort sett. Och på eftermiddagen så var vi ute och kollade temperaturen i de här två vagnarna. Och det var alltså 7 grader svalare i Kabe-husvagnen än vad det var i Adrian. Så bevis på att isolering hjälper även till på sommaren då om man har tänkt sig att ja, till exempel åka söderut så är det fantastiskt bra att ha bra isolering i sitt fordon. Så tänk inte bara på att isolering är till för vintern för den är även till för sommaren. Ja, så kommer man ju också in på det här med värmesystem om man ska köpa en husbil. Och många fokuserar väldigt mycket kring det här. Och oavsett om det är Truma, Alde, Ebesprecher, Webasto eller vad det nu är för någonting så kommer de att fungera. Det är inte själva pannan egentligen som är det väsentliga i en husbil utan det är mera hur den är monterad inuti husbilen när de byggde den. Vi har kampat 5 år tror jag nu med Truma-värmare i både kartagon som vi hade tidigare och även i våran hemmabyggda plåtis. Och vi kampar dessutom året om som ni säkerligen har sett. Och det har funkat alldeles utmärkt bra. Vi har kampat i minus 25 grader, det funkar jättebra. Så det är egentligen viktigare att kolla på hur pannan är placerad i bilen. På många bilar som inte har följt tillverkarens anvisningar, till exempel Truma som många gnäller om då. Det är att den är placerad under en av sängarna. Och då blir det naturligtvis alldeles för varmt i sängen. Och kanske lite svalare fram i och med att det är en lång slang som måste gå fram och knuffa ut luften. Många förstår sig på det som menar på att ska du vinterkampa måste du ha aldervärme? Nej, vi vill påstå att det är en av de största myterna sedan Loch Ness och djuret faktiskt. För att det funkar bra med Truma också hörni. Prova vet jag. Var inte rädda för den. Den kommer fungera. Så tänk på det också hörni. Det är inte så viktigt där inte. Och hörni, en annan sak när ni tittar på husbil så är många går väldigt går vilse helt enkelt när man ska leta rätt på rätt planlösning och många tänker att man ska sitta många in i bilen och så vidare och hur det ska passa och hur det ska se ut. En viktig sak som vi har konstaterat genom de få husbilar vi har haft, 3 stycken och vi är inne på den fjärde då, det är att ha en husbil som passar er. Ni behöver inte servera Nobelfestens middag in i bilen. Det gör ju då att man får en lite kortare bil vilket kan vara smidigt och så vidare. Så man behöver inte vara så besatt av det heller faktiskt att man ska ha en jättestor husbil. Utan tänk då framförallt på att den ska passa er. Jaha hörni, då har ni hittat planlösningen nu då som vi gjorde. Och då kommer man in till en annan viktig grej faktiskt som är lite tråkig att upptäcka efterhand. Att när ni har tittat på husbilen så ta och hoppa upp i soffan, släng upp fötterna i soffan och helt enkelt simulera en fredagschill i soffan. Sitt en ordentlig stund vet jag och ta lite god tid på er och känn in. Är det bekväm soffa? Lagom lutning på ryggstödet? Kolla även förarmiljön och se hur den passar er eller inte passar er. Jag har lite problem att jag är lite lång är jag, och problemet är också att jag har ganska korta ben har jag. Men längre överkropp. Så att jag sitter lite dumt i Ducaton men just i den här bilen som vi har nu i Kartagon så sitter man lätt så hyggligt tack vare de sköna stolarna. När ni ändå håller på att torrkampa lite hos handlaren så hoppa upp i sängen också vet jag. Och ligg en stund och ja, simulera att ni lägger som ni brukar ligga i sängen hemma. Prova hur det känns. Skiljer ganska mycket i madrasser och så vidare. Och kan vara nog så viktig punkt att hålla koll på.
Och en detalj som man lätt glömmer bort när man tittar på husbil, det är att kolla hur toaletten funkar. Kan ni sitta på toaletten? Får ni plats på toaletten? Och lite överlag faktiskt, att kolla in sittgruppen, att ni verkligen får plats som ni har tänkt er. Att ofta så är det så att man använder stolarna fram i, alltså förar- och passagerarstolen, men det kan vara skönt att slängas i soffan också bara och ligga och chilla en stund. En relativt hygglig viktig punkt tycker jag i alla fall. Det skiljer ganska mycket i sittkomfort och i liggkomfort, tänkte jag säga, men det låter dumt. Men ja, ni förstår vad jag menar. Hur som helst. Ja, madrassen, hur den är eller inte är. Och så har vi det här med när man ska köpa husbil, att det är lätt att locka sig att man ska köpa en stor husbil. Och ja, det är lockande på många sätt, är det. Men har ni planer på att eventuellt åka ner i Sydeuropa? Vi har kommit fram till att 7,5 meter är the sweet spot faktiskt för att man ska ha ett bekymmersfritt campande. Och man kommer in nästan överallt på även campingar och ställplatser, för det är trängre. Och en stor husbil med ett gigantiskt överhäng tar naturligtvis mycket mer utrymme, och när man ska svänga runt och baxa runt och så vidare. Och det här med stor husbil då, ja, självklart så kan du åka till Italien, Kroatien, Spanien med en Morello Empire Liner. En skitstor husbil, bara som ni vet, men det går absolut att göra. Men det är lite mer bekymmer, det är lite mer trassel, och dessutom så är många väldigt oroliga för färger och broavgifter och lite sånt där faktiskt. Men åker man till Italien på 4-5 veckors semester så är det en väldigt liten utgift som det skiljer faktiskt. Skillnaden är dock om du bor på Gotland till exempel och åker färja 3 gånger i veckan. Ja, då gör det naturligtvis en stor skillnad, men annars så är det så. Och många tycker dessutom då att jag har en bil under 6 meter så kan jag stå på personbilsdäcket. Nej, för det går även på höjden, gör det, hörni, mina vänner. Så tänk på det. Och en annan sak som gäller att tänka på också när man köper en husbil, oavsett om man köper en ny eller begagnad, så att den kommer gå sönder. Ingen husbil är felfri, inte ens en gång en Morello Concorde är felfri. Så ni kan ta och spana in min YouTube-kompis Micke på våra husbilsresa. Han gjorde en film om 12 fel på en ny husbil, tror han heter. Spana in, jag lägger en liten länk här någonstans, eller här nere. Som sagt, vad det kan, grejer kommer lossna, man kan behöva justera lite luckor och lite sånt där, och ja, det kommer gå sönder saker också naturligtvis, för att det är många glömmer bort att det är en husbil. Det är ingen villa som är gjuten på vad heter det, betonggrund, heter det kanske. När man har köpt en husbil och man får problem med den, så kan det vara smart kanske inte ha köpt en husbil allt för långt, för många som säljer husbil och handlare då har ju garantier naturligtvis, och ja, problemet är ju då att du ska åka tillbaka dit du köpte husbilen. När du köpte husbilen så var det inga problem att åka väldigt långt kanske. Men när man ska ha någon garanti så är det inte så lockande kanske åka 50 mil. Men kolla upp det innan ni skriver på pappret och så vidare. Vad som gäller vid garantier och så vidare. Och framförallt hålla koll på garantierna. Jaha, hörni. Då är det dags att gå in och sätta sig och sälja, med andra ord alltså. Jag kommer så långt i affären och det är dags att skriva på lite papper och även hosta upp med en stor säck med pengar. Men här gäller det att vara lite vaksam nu, hörni. Alla handlare i Sverige, tror jag i alla fall, erbjuder någon sorts garanti på alla fordon de säljer. Kolla upp innan vad som gäller. Om nu bilen går sönder eller någonting i bodelen pajar, vad gäller? Kan ni åka till en annan handlare eller vad är det som funkar? Hur som helst, är det en nyare bil som omfattas till exempel av täthetsgaranti? Nu låtsas vi att vi köper en begagnad bil då i och för sig, men det kan även vara en nyare bil. Eller en ny bil. Så kolla upp att garantierna är giltiga. Är ni osäkra på det så ta och kontrollera det noga med till exempel en annan handlare som kanske är auktoriserad för just det här märket. Även service på bildelen krävs ju då. Fiat, som är allt som oftast är i Sverige i alla fall, eller på husbilsmarknaden, så är Fiat det största märket. Då är det så att den ska servas vartannat år. Och vart fjärde år så är det kamrensbyte på de här bilarna. Och det är tråkigt om man köper sin husbil och är beredd att börja sticka ut och kampa lite. Och så upptäcker man att 2 månader senare så ska man göra ett kamrensbyte på den. Nej, inte en jättekul utgift att ta på sin nya bil. Ett kamrensbyte på en Fiat Ducato ligger på ungefär 15 till 20 000 kronor. Och det finns roligare saker att lägga de pengarna på i det här ögonblicket på sin nya husbil. Som jag sa lite tidigare också, så att köper ni till exempel en Büchner hos en kabåterförsäljare,
så kan man kontakta en Bürsten-återförsäljare och kontrollera så att den fortfarande ligger med i tätighetsgarantin. Så att, eller, jag vet, ring upp föregående ägare också. Allt sånt här finns att leta rätt på Transportstyrelsen om man vill ta kontakt med den föregående ägaren och höra om det har varit några konstigheter med bilen. Och som jag var inne på att de flesta har ju garantier, men här gäller det att kolla upp lite vad som gäller med garantierna. De flesta tror jag nog har funktionsgaranti på sina fordon, och det handlar ju då om att vattenpumpen inte fungerar, pannan inte fungerar. Den omfattar inte buckligt till exempel på karossen eller ett jack i en bordsskiva eller en repa eller någonting sånt här. Så kolla upp det innan, och är det nu så att ni vill köpa bilen när ni kommer överens med säljaren, så se till att ni får den uppskriven att de åtgärdar det här innan ni har skrivit på pappret. En annan viktig sak då när man, innan man har satt sig att sälja naturligtvis, det är ju att man ber att få provköra husbilen. För det är väldigt många som köper husbilar som aldrig någonsin har suttit bakom ratten i en husbil. En husbil beter sig lite annorlunda än vad en personbil gör, och den låter också betydligt mycket mera från inredning och så vidare. Och man ska tänka på att det är en stor kaross som är hög och den är lång och bred. Den påverkas av vind väldigt mycket. Sidvind påverkar köregenskaperna väldigt mycket. Och ibland när man kör och har en väldigt kraftig sidvind så känns det nästan som att man sitter och håller emot vinden så här. Och kör man in i en trädung eller en tunnel eller något sånt där, så kan det bli att bilen gungar till lite, för att ni förstår vad jag menar. Vid ett tillfälle när vi drog husvagn för många år sedan, så skulle vi åka söderut, och på E4 så kändes det som att det gick väldigt tungt efter vi hade stannat och käkat hamburgare på ett ställe. Och det gick väldigt trögt, gjorde det. Så vi var faktiskt tvungna att stanna och kontrollera, och det visade sig att det var sån kraftig motvind rent ut sagt. Det var det som gjorde att det gick tungt. Ja, tips på vägen hörni. Håll koll på de här sakerna så kommer det bli bra. Kanske. Det börjar bli dags, hörni, mina vänner. Men, återigen, så tar vi en sista punkt. Mycket punkter precis innan, men det är en knusslig affär här att köpa husbil. Hos de flesta handlare tror jag i alla fall att det är, självklart ska man försöka pruta. Lyckas man inte pruta på själva priset så har jag ett annat tips, hörni. Pruta med saker. Det är oftast enklare att pruta med massa tillbehör, och är man helt ny i campingvärlden så kommer man behöva bord och stolar och så vidare och lite sånt där. Se till att pruta med det i priset. Eller varför inte pruta med en AC eller extra bodelsbatteri. Kanske vinterhjul kan också vara lämpligt att pruta med i priset. Min erfarenhet är att de flesta handlare faktiskt har lättare att skicka med såna här saker än att man prutar massa pengar. För att de vill hålla i pengarna. Hårt vill de göra. Och jag vet även att en del handlare har en specialförsäkring man kan teckna när man köper sin husbil. Och en del tar betalt för den och en del har med den i affären. Det är lite olika här, så kolla upp det också. Om de har den till börja med. På den här husbilen så fick vi med en försäkring som heter Autoconcept. Och skulle nu till exempel kopplingen rasa eller motorn går sönder eller pannan går sönder eller vad som helst, någon funktionsgrej på bilen går sönder rent och sagt, så omfattas det av den här försäkringen, gör det. Och det är enkelt och smidigt. Man kan få hjälp i hela Europa. I alla fall med den här Autoconcept som vi har på den här bilen. Men den har vi prutat med i priset. Den kostar några kronor att göra den, så den kan också vara schysst att ha med faktiskt. Men som sagt, pruta. Sikta högt, vet jag. Man ska ju sikta på solen, och har ni tur så når ni månen i alla fall. Men vi vet. Hörrni, det var de här tipsen för att köpa husbil. Det är mina erfarenheter som jag har haft hittills av att köpa husbil. Men ta det med en nypa salt. Det kanske inte funkar allting på eran eller hos er i alla fall. Men några punkter kanske vet jag har med i alla fall. Tack för att ni har tittat, hörrni. Så ses vi en annan gång med kanske någonting annat i husbilsvärlden. Vem vet? För nu åker vi husbil, hörrni.